Larry Wrestling. Larry Wrestling! Ja, blir bra. Så som du är bra på wrestling. Du kommer aldrig bli som mig! Du är ingenting! Gör någon nytta och hämta vatten. Ta upp. Gör någon jävla nytta! Spring här och hämta vatten! Oj, oj, oj. Ska vi se. Starbuck. Yeah, hello Starbuck. It's Steinbolt. Did you see my last message? Could you do that for me? As a little favor? For money? No, that's no problem. No problem at all. Yeah. See you soon. Thank you, Mr. Starbuck.